Som app till iPad finns ett program som heter Disp Recorder som kan ta upp video och ljud från det som föregår på skärmen. Det är riktigt nog lite synkroniseringsproblem mellan video och ljud, men för det formål jag brukar det nu är det helt okej. Här är exempel på en del av de settings som kan göras. Man kan ha både ljud och video, eller bara ljud eller bara video. Och det kan det som jag inte ska gå närmare in på. Ett annat nyttigt program heter Promster Pro. Det är ett program där man kan lägga in text som man kan la rulla med den hastighet man önskar. Och man kan ta upp video med ljud, självklart. Det fungerar helt okej.